Tjena! Det var öldags igen då på Kurbes YouTube-kanal. Kanalen för ölnördar. Vi har någonting från Uppsala Brygghus. Det här är deras New England IPA. Den kommer in på 8%. De har lite text här bakom. För er som vill läsa så kan ni läsa. Jag kanske kan läsa det högt då. Ska vi se här. New England IPA är en dubbel IPA med fokus på den smak och arom, medan bäskan är återhållsam. Den intensiva aromen av citrus och tropiska frukter får vi från generösa givor av citra, mosaik och amarillohumle som vi tillsätter sent i koket. Och vid två olika torrhumlingstillfällen, det bidrar också till ölets grumlighet. Omältat vete och havre ger tillsammans med pilsnermalten en mjuk maltbas som låter humlen föra ordet. New England IPA passar bra till skaldjursrätter, grillrätter och sällskapsdryck. Ja, det är det det står i alla fall. Ni kan pausa den där så kan ni läsa själva. 8%. Det som är intressant med Uppsala Brygghus, de kör den här tappdatum 4 augusti 2020. Bäst före 4 maj 2020. Så de brukar väl ha så här ett halvår då på sina grejer. Och det brukar jag faktiskt, när jag hittar så här flaskor, det står bara utgångsdatumet. Då brukar jag räkna med att det är ett halvår innan så har de faktiskt tappat upp den. Ganska nice att de skriver det här. Det tycker jag är professionellt och jag tycker att alla bryggerier borde ta efter det här. Flaskorna ser alltid likadana ut. De ändrar etiketten lite grann. Kostar 33 spänn. Fan. Vart la jag den nu då? Ja, där. Ska vi se. Så där. Rätta till autofokusen. Då kör vi. Lite Vaporize. Uppsala Brygghus. Jag har faktiskt aldrig smakat den här, så jag vet inte hur den här kommer smaka. Jag smakar deras andra grejer, de är helt okej. Häller upp. Jag har skakat flaskan för att få med alltihopa. Öl in i glaset helt enkelt. Till att börja med, så här ser den ut. Thumbnail. Men till att börja med så, den är inte jättehazy. Den ser snarare ut som en West Coast IPA. Den ser mer ut som en West Coast IPA. Den har bra med små bubblor, jättetrevligt. Mycket av dem dessutom. Två finger på skumkronan. Men den är inte så här 100%ig hazy. Den är snarare 60% hazy. Ser ganska oljig ut. Ganska dank. Den ser fin ut. Men jag tycker inte den ser ut riktigt som en New England IPA. Det är lite... Jag skulle kunna säga att det här är en dubbel... Eller... Dubbel och dubbel. Det står ju bara New England. Den är 8%. Så att jag vet inte om jag ska kalla den här för en New England. Jag hade kallat den här för en DIPA. Om något slag. Just nu ser den ut som en West Coast DIPA. Den ser inte ut som en New England DIPA. Då hade den varit super hazy. Man hade inte kunnat se igenom den här. Den hade varit maxad på färgen. Men skitsamma. Vi ser hur den ser ut. Och, eller hur den doftar. Den doftar sött. Väldigt sött. Men. Har citrusen. Lite mango. Alltså. Lite blodapelsin och grapefrukt. De säger ju att det är amarillo humle i den. Så amarillo är känt för att ha grapefrukt och blodapelsin. Och amarillo är som sagt en av mina favorithumlen. Och den är en riktigt bra, riktigt nice. Alltså har de brukt den riktigt bra så kan man få fram blodapelsin. Och det är så jävla gott i humlen. Alltså så jävla gott i juicen om man kan få fram det.
Men den har ju mosaiken och citra, så det är två fantastiska humlen tillsammans med den tredje Amarillo. Det här kan inte egentligen gå fel i smak och upplevelse. Alltså den doftar sött på något sätt, jag vet inte. Sött. Alltså den drar åt det söta hållet, jag vet inte riktigt. Så här söt melon. Söt citrus, söt ananas, möjligtvis, inte mango. Ja, det är söta dofter, söta tropiska dofter av många olika. Den är väldigt, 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 väldigt behaglig. Jag tycker vi dyker in direkt, så skål där hemma. Det här var grejer det. Inte för att vara bias, för att den är från Uppsala brygghus, min hemstad Uppsala. Så är den här riktigt jävla nice. Men som sagt, New England. Den smakar som New England, men den ser inte ut som New England. Den ser ut som West Coast. Man tror att alkoholen ska, fast den håller sig precis, den blir så här, boop, man känner alkoholen så stannar den liksom. Så den är okej okay när det gäller alkoholen. Det är en 8% där, men den dricks som en 6,5. Jag vet många 6,5 som halvor som smakar mer alkohol än den här, definitivt. Den här är oljig. Den är lite dank. Den drar åt det söta hållet, det maltiga hållet. Den har blodapelsin, den har grapefrukt, den har liksom apelsin. Den har stenfrukterna, persika, den har även mandarin. Men allting på den söta sidan, så att vi pratar inte om skalen här. Nu pratar vi om mandarinkött, grapefruktkött, blodapelsinkött. Inte så mycket skal, möjligtvis liten touch utav citronskal, möjligtvis en liten touch. Maltkroppen är trevlig, låg bäska, och det blir det ju när det är bara massa köttsmaker i den här. Den är köttig, den här, en riktigt köttig jävel. Jag gillar den här. Den blir godare och godare ju mer jag dricker. Alltså. Uppsala brygghus, alltså, seriöst. Alltså, de kan brygga sina grejer också. Man ska inte underskatta Uppsala brygghus. Alltså. Bra mouthfeel, den är lite oljig. Den är rätt så fyllig. Den är krämig. Fan, den här är rätt god. Den blir godare ju mer jag dricker. Den här skulle jag kunna, alltså, seriöst. Den här skulle jag bara swap. Hälla i mig direkt, alltså det är en svepöl. Den här kan jag ta på en klunk. Jag kan ta den här på en klunk. Den är så jävla lättdrucken, sjukt lättdrucken. Jag har ju druckit en öl innan. Och det gör ju så att jag har värmt upp mina smaklökar för en 8%. Man ska nog inte börja med den här. Det är bra om man börjar med en pale ale eller en New England IPA eller en session. Allt som är under 6,5% innan man börjar med den här. Jag tycker fan den här är riktigt bra. Det ser ut som en West Coast, men den smakar som en riktigt nice New England IPA. Det gör den faktiskt. Den smakar mer som en IPA, fast den har ändå låg bäska. Alltså jag gillar den här, jag gillar konceptet, hur den ser ut, hur den smakar, hur den känns. Den ser ut som en West Coast, men bäskan är väldigt låg, så att det blir som en New England, fast den är inte så hazy som New England. Den är för långt ifrån för att vara i färgen och hur den ser ut. Men smaken, wow, alltså seriöst. Jag, vad har den fått i betyg? Typ 3,5 i betyg, det är 3,48 i betyg på Untappd. Jag tycker det är alldeles för lågt för den här. Alldeles för lågt.
Nej, den är alldeles för låg. 348 är alldeles för lågt. Jag kommer köpa den här definitivt igen. Den här är typ... Hur gammal är den? Augusti... September, oktober, november, december, januari. Den är alltså mer än 5 månader gammal och den smakar så här jävla bra. Jag vill gärna smaka den här när den är färsk. Så fort jag ser den här när den är färsk, jag ska fan köpa den. Jag tycker att det de skriver är... stämmer. Jävligt trevlig öl. Jag vill sätta ett bra betyg på den här. 33 spänn. Första klunken kändes lite alkoholig, men nu känns den inte alls alkoholig. Nu när jag har kommit halvväg så börjar jag känna mer blodapelsinen och grapefrukten ännu mera. Och lite, den är väldigt söta hållet, men ändå inte. Den är inte söt dipa, så... Det är inte som Duck Pond Brewing. Duck Pond Brewing gör väldigt söta grejer. Alltså det drar åt mig. Det här är ändå för de som ändå gillar lite bäska, men normal bäska och inte söt alls. Det är fruktig sötma. Jag tycker den här är så pass bra att jag vill ge den här ett betyg på... Jag ger den 9 av 10 i betyg. Det är sjukt, men jag gör det. 9 av 10 i betyg, det är alltså 4,5. Utav 5 i betyg. En fantastiskt bra dipa. Den ser inte ut som en New England överhuvudtaget, fast det står att det är New England. Den gör inte det. Den ser ut som en West Coast. Men West Coast är en typ av New England ändå. I alla fall när den är hazy. Jag tycker den är fantastiskt bra. Jag tycker att ni köper den här. Beställ hem den här och testa den själva. Och den här är 5 månader gammal. Jag tycker det här är sjukt nice. De som gillar typ East Coast IPOR. Inte West Coast IPOR, utan East Coast IPORna kommer älska den här. Den här är precis vad man vill ha en East Coast. Hög fruktighet, hög humlighet. Humlebäska, men den är låg. Medeltrevlig kropp. Och den ser ut som en West Coast. Så det är allt som en East Coast är. Rekommenderar starkt. 4,5 betyg får du av mig. Och skål där hemma för allihopa. Så ses vi till nästa gång. Hej då.